Hej och välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Ja, då är vi igång igen då, Martin. Hur har veckan varit för dig? Nej men tjena. Jo, men henne har varit bra du. Själv då? Ja, fan, jag har varit förkyld utav helvete. Ni vet hur är en kille är förkyld. Ja, det är illa. Ja, och det är frugan som har smittat mig. Men gud förbannat. Ja. Du ser ju kvinnfolket. Nej, skämt åsido. Nej, men det är ju... det var ett tag sedan jag var förkyld faktiskt. Men jag hade ju knappt... Ja, du hörde ju. Jag hade ju knappt någon röst. Ja. Eller nå. Så att det var ju lite... Ja, det lät dåligt där ett tag. Ja, det är därför vi sköt upp och spela in också. Mm. Men nu jäklar är vi igång. Ja, men vad trevligt. Ja, det är jävla molnigt ute. Ja, det är. Vi hoppas på att våren börjar närma sig. Ja, det hoppas vi. Med stormsteg. Ja, vad har du gjort då? Nej, inte mycket. Ta det lugnt bara. Har du varit ledig? Mm. Ja, okej, bra. Skönt. Ja. Som fan. Ja, vad bra. Vad heter det? Vi var ju inne, sist vi pratade, då var vi ju inne lite grann på ditt självskadebeteende. Och vi pratade om döden också i slutet där. Har du upplevt döden på nära håll? Alltså väldigt nära dig eller något sånt? Jo, det har jag. Men det är inom jobbet och det har jag. Det är inom jobbet och det kommer jag inte kanske gå in på så. Men annars det närmaste är ju då när farfar gick bort. Så var jag ju och träffade han på Sunderbyn. En snabbis, men det ångrar jag ganska stort. Du gjorde det? Ja. Varför ångrar du det? Alltså var det hemskt att se han så där eller ville du inte komma ihåg det? Nej, man vill ju inte komma ihåg det jobbiga. Nej. Eller att han låg där. Ja, men det kan jag förstå faktiskt. Mm. För det är väldigt jobbigt, men levde han eller var han dålig eller hade han gått bort redan, somnat in? Han hade somnat in, så du gick dit och tog en sista farväl av han, alltså, innan de paketerade han och eller ja, det de brukar paketera låter så jäkla grymt alltså. José, du måste tänka på vad du säger ibland. Paketera ett lik, det låter som att man mördat någonting. Ja, nej men det var jobbigt, men annars... Ja, jag ber om ursäkt, Martin. Nej, det är inga problem. Du vet vad som kan komma ur min mun ibland. Ja, men... Ja, nej, jag har ju också upplevt döden några gånger faktiskt. Alltså, både med nära och kära, med vänner som har tagit livet av sig, som har missbrukat och tagit överdos också tyvärr. Sådana som har mått psykiskt dåligt. Sen har jag ju sett, för några år sedan var det en olycka vid korsningen där jag bor. Motorcykelolycka. Ja, just det. Jag går inte in på någon namn eller något sånt där. Men jag kan säga så här. Fy fan, folk stod bara och tittade. Ja, men det är samhället. Man ska ta fram kameran och börja filma. Ja, men det här var ju för sig en fredag tror jag efter krogen. Det var dagen innan jag fyllde år faktiskt. Och motorcykeln landade utanför vardagsrumsfönstret hos oss. Oj då. Eller hos mig. Ja. För det var ju... Ja, men utanför fönstret. Jag brukar säga hos oss, men det är ju för... Ja, tjejen brukar ju vara ganska mycket. Ja. Och så där, så att det är ju... Det blir ju så. Fast man inte bor på samma adress och så där. Men det är ju, det är ju så. Det är som det är. Det är som det är. Ja. Nej, och jag kan säga, jag trodde fan att traktorn var och drog med skopan efter backen. Så jag tänkte, vad i hell är det som händer? Ja. Och så tittar jag ut och så ser jag ju det där. Så jag tar ju första förbandslådan jag hade vid dörren. För jag har ju en liten så här förbandslåda som är där. Drar på mig lite kläder. För jag vill inte springa ut halvnaken. Nej, och skrämma ihjäl halva Luleåbefolkningen. Ja, och så började jag ju då och kolla vad man kunde göra. Men det fanns ingenting man kunde. Jag kan säga så här, det låg rester från hjärnan omkring. Det var ett hål i huvudet. Åh, satan. Personen var helt lila, blålila. Det var fullt med vakter och allt och de stod och tittade, alltså ordningsvakterna från ett uteställe där i närheten. Och folk. Och jag bara, har ni ringt ambulans? Har ni ringt? Nej, jag bara, men ring.
Och jag tog ju tröjan som han hade där och drog över den. För att, av respekt då. Och folk ville ju gå fram och ta kort och titta och hålla på. Man bara, men flytta på er. Sen kommer ju, vad heter de här uniform? Polis. Ja, polis. Ja, men jag höll på att säga något annat. Grisarna? Ja, eller aina. Oj. Ja, fast aina, det är ju snut på ett finska. Jaha. Har jag hört. Jaha, ja, det visste jag inte. Ja, eller ja, vad det nu kan vara. Ja, men de kom och de bara tittade. Jag bara, hallå, där, ta bort folk, gör det och det. Det var som att de inte visste vad de skulle göra. Och jag brukar ju vara en sån här person, jag vet inte varför, men det är sen jag var liten, att jag reagerar först och sen kommer det efteråt. Och jag kan säga dagen efter, jag kände den där lukten, det var en speciell lukt. Alltså, och hela dagen var som förstörd, det kändes som konstigt, alltså man kände sig konstig i kroppen, allt alltså. Och det var ju, jag tycker att det var fruktansvärt det där, alltså det är ju så hemskt och det var bara för att styla, fick jag höra. Ja, han hade ju hjälmen i armkroken. Ja, hjälper mycket. Hade han haft hjälmen så hade man inte behövt se hjärnan runt omkring. Brandkåren kom ju och de stoppade han i en svart säck. Fy fan. Och så i ambulansen och så åkte de iväg därifrån och så, men man fick inte höra något. Ja, de sa då ingenting i frågan om man ville kanske prata eller något sånt där. Alltså förstår du, det är ju, man bara, ni är utbildade för det här. Fast visst, alla situationer är olika, men de har ju ändå en utbildning. Då ska de vara beredda på det värsta. Såklart. Och det ska inte du eller jag vara. Visst, jag har jobbat inom den branschen. Inte som polis då. Men jag jobbar som vakt. Det är ju lite bättre och det är bättre betalt faktiskt. Det är ju det är helt sjukt. Ja. Och det är ju det som har varit mellan polisen och vakter förut, att poliserna tyckte inte om vakterna, för vakterna tjänar ju mer. Och de tyckte liksom, men det är ju vi som gör jobbet egentligen och alltid gjort jobbet innan. Vi paketerar färdigt alla som behöver paketeras och alltså paketera menar vi griper dem, bojar dem och sånt där. Så att de får ju, men jag tänkte folk kanske tror att man gör något annat med dem när man säger paketera. Det är ju inte så att jag skickar dem med DHL eller någonting. Är du säker? Ja, fast ibland så hade man önskat det faktiskt. Papp, hej då! Nej, men grejen var så där. Och de kom bara och tog över och så sen drog de iväg. Vi hade ju gjort jobbet, men vakterna hade ju verkligen alltså några större befogenheter, alltså som väktare. Som ordningsvakt har du ju mer. Men det är ju väktarna som ronderar på nätterna och sånt där. Så ja. Och många tror ju att man sitter och åker runt i sin lilla bil där och drar och blippar på en vägg. Grejer, men det är mer än så faktiskt. Mer än så. Men det kan vi gå in närmare på längre fram. Nu tänkte jag, vi var ju inne på det här med döden. Och jag berättade ju det var en ganska hemsk grej. Sen var det ju när jag var liten, du vet. Jag tyckte om att se olyckorna, alltså gå fram och titta vad som hade hänt. Jag var nyfiken på det. Och jag bodde i Chile, kommer jag ihåg. Jag skulle ju åka från mormor och morfar till farmor och farfar. Och jag tog bussen. Men, som jag är, så hoppade jag av en bra bit innan. För jag såg en bil som hade kört in i en cementlyktstolpe som är typ flera meter höga. Det var en Peugeot, kommer jag ihåg. Och hela fronten var intryckt. Alltså, man såg ju den här kvinnan som satt i den bilen. Hon hade ju såna här knähöga stövlar. Men det fanns ju inga ben. Alltså såg det ut som så att de var som separerade, benen från underbena från överbena, om man säger så. Och jag stod och tittade och sånt där och sen tog jag bussen och åkte till farmor och farfar, eller om jag gick, jag kommer inte ihåg, jag var typ 8 kanske. Och så där. Men jag var ändå nyfiken och sen det roliga, men det som var att samma bil där jag gick skola stod vi på den polisstationen som var där vid skolan. Samma bil? Ja, samma bil. Alltså den bilen hade de flyttat till den för de skulle väl utreda vad som hade hänt och så där, är du med? Jag kanske var lite otydlig där, men
Men jag tyckte att det var spännande. Och så då gick man och berättade för polarna där bara. Ja. Den här, jag såg hon, benen, de var helt bara, du vet. Alltså tänkte lilla jag. Ja. En liten jävla sparv och ska stå bara och jag gestikulerar ju väldigt mycket. Ja, det gör det. och sånt där. Och ibland är det faktiskt till en nackdel. Mm-hmm. För jag har fått höra många gånger att folk känner sig hotad. För att speciellt när jag blir upprörd, att jag gestikulerar. Och det har faktiskt gett mig skit någon gång. Jaså? Ja, för att då ser jag ut som att jag är hotfull. Jaha. Man bara, vad ska jag göra? Ja. Vad ska jag göra? Vad ska du göra? Vad ska jag göra, va? Nej, men det... Vad du gör? Ja, vad jag gör? Nej, men det är ju sådär. Men alltså, har du varit med om någon sån där grej? Som sätter lite spår i huvudet på en? Ja. Nej, men det är väl när man satt i fängelse. Du satt inne? Ja. Hur länge satt du? Jag satt bara 1,5 månad. Ja, du var på en fikarast alltså. Jajamän. Ja. Men det har väl suttit. Jag brukar ju aldrig vara nervös eller någonting i mitt liv, men... Nej, du är inte så liten så att det är ju... Nej. Du utger inte, om jag avbryter då, så Martin är ju ganska bastant och alltså han är en rejäl bit. Ja. Det där med tjock. Kompis, du hade tvättbräda för, nu har du torktumlare. Exakt. Ja, det har jag. Ja, så att, nej men det är ju, du är ganska, vad är du, 1,75? 1,77. 1,77, ja men ursäkta då, 3 centimeter hit eller dit. Ja, det är viktigt. Det är storleken och betydelse. Jajamän! Nej, skämt åsido, nej men, vad heter det, nej men då tänker jag, du i alla fall utger det här att, ja men, du är ju bastant som jag sa. Det är ju lite annat med mig kanske. Jag är ju inte så lång. Nej, men du är ändå bastant. Jag menar att jag är tjock, det jävel. Ja. Ja, då blir det ingen mat idag för din del. Jag som hade tänkt bjuda på en burgare. Oj. Nej, men skämt åsido, nej. Självklart ska jag bjuda dig på en burgare. Det är min tur idag. Ja. Vad heter det? Det är alltid min tur, men... nej, vad fan. Jag tycker bara att det är kul. Vad fan, det är ju så där. Man går ju inte... Jag kommer ihåg när man var liten. Man åkte hem till någon svennebanankompis. Du vet, om man får säga så. Nej, men, då fick man ju sitta inne i rummet. Man fick sitta i rummet. De bara, ja men vi säger bara Bert. Mm. Nu är det mat. Mm. De frågar inte ens, har du ätit eller vill du ha? När de kom hem till oss, morsan, hon lagade mat för en hel armé. Ja, men så var det hon sa så. Alltså alla skulle äta oavsett om de hade ätit. Och hade de ätit och morsan satt fram en tallrik, hon tittade bara på dem, gav dem blicken och så de bara satt och käkade liksom. Ja. Och de käkar ju, men det är ju, nej. Någon kompis hade man ju som sådär som bjöd, alltså man varit bjuden på. Men jag kan säga, jag kan räkna dem på en hand. Ja. Eller på ett par fingrar. Ja, men typ så. Ja. Ja. Nej, men vad heter det, om jag hoppar tillbaka till det här, då med kriminalvården och det här. Ja. Så farsan körde mig till Luleå anstalt, häktet. På Porschen? Ja. Och jag brukar aldrig vara nervös, det var där. Nej. Men då var jag jävligt nervös. Okej. Första gången i mitt liv jag känner riktigt att jag brukar annars köra bara all in, vi kör bara, det blir jättebra. Ja, men det är så jag känner dig. Du liksom bara, fuck that liksom. Ja. Jag tar det som det kommer. Ja, men nu var det inte riktigt så. Nu var jag inte så jävla tuff. Nej. Så jag sitter där med farsan och väntar. Jag går dit, tar mitt ID-handling. Så att då har de lite så här, en grind och så har de en kamera bredvid. Så man trycker typ du. Ja, det där jävla ljudet, ja. Och så kommer det, välkommen till kriminalvården och vad de nu säger. Och jag bara, jag ska ställa in mig. Jaha, vart det tyst? Okej, lägg ditt kort här. Så är det typ en liten... Scanner typ. Ja, en scanner. Så där satt det. Och så bara, du får vänta. Jaha, hur länge får jag vänta då? Ja, men jag vet inte. Det kommer en ordningsvakt, eller plit eller vad man ska säga. Och bara okej. Så jag går tillbaka till bilen. Sitter där och typ skämtar med farsan. Skojskämtar för att jag är nervös. Ja, till slut kommer det en plit. Okej, vad säger de då? Eller första pliten som kommer är då min före detta klasskompis syster som öppnar. Okej, och vart du lite paff eller? Ja, jag bara, jaha, vad gör du här? Frågan bara, ja, jag ska ställa in mig. Bara, jaha.
Och så hon skulle inte, det var inte hon som hämtade mig, men hon kom. Hon skulle... I samma veva, hon skulle kanske åka hem eller något. Ja. Men då säger pappa efteråt, har han sagt att det är nog det jobbigaste stället jag släppte av det på. Okej. När han körde därifrån. För han körde ju, sen började fora och jobba igen. Ja. Men så kommer jag in. Och så blir jag intagen till, då har jag mina vanliga kläder, allting på mig. Ja, så blir jag du är inte KV-kläderna. Nej. Så jag blir intagen i ett litet rum. Så det finns bara en toa och en stol. Ingen klocka, ingenting. Nej. Och där får jag sitta, tror att det kändes som en timme i alla fall. Okej. Var det en spegel? Ja, så att de såg vad du gjorde när du satt på toan och typ allt sånt där? Nej, det var bara ett väntrum. Typ. Okej, det var ett väntrum. Ja, okej. Men det var låst. Ja. Så jag kunde inte gå typ. Det fanns en toa, men det fanns ingen mer typ. Okej. Det var som en väntcell. Ja, lite så. Och sen då kommer de ut. Eller då kommer det 2 plitar in. Ja. Och så ska vi skriva papper, fråga om jag själv bor som ägen. Ja, det syns i... Ja, allt sånt här. Ja, det gamla vanliga. De frågar ju, för de som inte vet kanske vi kan säga. De frågar ju hur du mår. De frågar ifall du har självmordstankar. Om du är självmordsbenägen. Om du har tagit någonting. Om allt möjligt. De visiterar. De stoppar inte upp ett finger där man inte ser. Men nästan nära inpå faktiskt. Ibland känns det som. Men då så fick jag byta kläder. Ja. Så ett plagg i taget tog de, skrev upp, tog allting. Känner igenom kläderna? Ja, de känner igenom och visiterar en och allting. Ja. Det var det första de gjorde när jag kom in, det var att visitera mig. Och sen kollar de kläderna också samtidigt när du börjar ge dem plaggen eftersom. De kollar igenom allt. Och så fick jag mina kriminalvårdskläder, häkteskläder. Gröna var de. Det var en gröna. Och så fick jag faktiskt ett lyxrum. Så jag fick säng. Jag fick ju sitta i isoleringen. För det var det enda som var som det fanns. Så jag fick ju sitta i isoleringen. Så där satt jag. Och då fanns det tv, det fanns toa och det fanns dusch i samma rum. Okej. Eller i samma... Men det är ju ISO där. På ISO är det ju oftast så. Men jag är förvånad att det fanns en tv. För de brukar inte ha tv på ISO. Nej, jag sa att jag ville ha en tv. Ja, du sa det. Okej. Så de rullade in en vagn då? Nej, den stod på bänken. Den stod, okej. Och så... Var det en tjock eller platt? Det var en platt-tv. Det var en platt-tv, ja. För på de vissa ställen... De hade jättemycket kanaler. Jo, men det brukar de ha faktiskt. Alla de är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det var allt möjligt. Jaha, så pass. Ja. Man undrar om de hade IPTV, de jävlarna. Ja, kanske. men då fick jag ju ställa in mig där. Och sen, det hände ganska mycket samma dag. För jag ställde in mig... De hämtade mig flera gånger för då var det visitering, naken visitering. För jag skulle pissa. Ja, och då har du ju de här speglarna överallt och så. Nej, det var det inte. Fick du vara naken? Ja. Men det var inga speglar eller någonting. Okay. Det var bara ett vanligt rum. Och då var det en manlig bit där. Så han sa, ta av alla kläder, ta på den här badrocken. Och, okay. Och så fick jag gå in i rum och pissa. Och så var det ingen mer med det. Och sen gick jag tillbaka så... Jag fick ju bara... Men får jag fråga så här då? Fick du sätta dig på huk och hosta? Nej. Du fick inte det? Nej, för jag var ju bara för grov rattfyll. Ja, i och för sig. Det är ju... Så det var inget knark eller något sånt. Så det var ju... Men hur kändes det då när du var där? Alltså under den här proceduren som du förklarar och berättar om. Ja, jag var nervös för jag sa att jag vill inte träffa någon annan. Så jag ville vara själv. Du ville vara själv. Du ville helst sitta på ISO. Ja, det var jag var jätterädd för att åka neråt sen. Men det kommer vi alldeles strax till. Men då, när jag kände så här bara, jag har ju bara hört historier att man blir tryckt i duschen och du vet det ena till det andra, du vet. Ja. Tryckt, hur menar du då? Alltså att men man tappar tvålen, du vet. Jag har tappat den här, men för fan, det där stämmer inte riktigt. Nej, men du vet, sånt har man ju hört. Och man har ju sina aningar om vad som händer. Och man vet ju inte vilka man sitter med. Man vet ju ingenting. Och jag som liten var okej, det är inte acceptabelt att köra rattfull. Nej. Verkligen inte. Men jag har inte gjort några stora brott. Så det var så här, jag kände mig jätteliten där. Men då så fick jag sitta där. Jag kom in på måndagen. Ja. På tisdagen så frågade de, vad vill du göra? Vad får jag göra saker? Ja, du har en timme.
Nice. Har du någon Xbox eller Playstation eller någonting och sitta och göra det? Ja, men det brukar vi ha till de länge sittande. Som inte ska iväg. Det ska godkännas för de ska kolla igenom och plugga igen alla portar och grejer. Nej, de hade ett rum alltså. Hade de ett rum? Ja. Fan vad lyxigt som på Porschen. Ja, så då fick jag ju gå dit då. Vi kan se om vi kan ordna det. Vilken tid vill du ha? Mitt på dagen typ, eller efter man har käkat typ. Ja. För morgonrutinen var så här. På morgon kommer de 7:00 och väcker den. Och strax därefter så kommer de, och här uppe var det jättebra mat. Alltså det måste jag ändå ge till kriminalvården här uppe. Maten var helt gudomlig här. Men var det så att det var de intagna som fick laga maten? Nej. Var det inte det? Nej, de har egna kockar. De har egna kockar? Ja, som jag förstod det. Så på morgonen så kom det varm gröt. Ja. Och jag är lite stor, du vet. Ja. Så jag sa, jag vill ha mycket, för jag tänkte att jag inte får så mycket mer mat alltså på lunchen. Jag tänkte att det är lite mat så här. Ja. Nej, men så då fick jag gröt. En stor tallrik gröt med mjölk, med sylt. Kanel och allt. Ja, allt man vill rubbet. ha. Ja. Allting på. Och det vill man ju ha bara för mer mat, du vet så här. Ja. Och 2 mackor typ. Och men då var jag ju mätt. Och sen gick det ändå, då var klockan typ 8 när jag var klar med det. Och då såg man ju typ Nyhetsmorgon, för då fanns det en klocka på Nyhetsmorgonsprogrammet. Ja. Det fanns en vid dörren, eller vid sängen också, men jag ville hålla koll på den. Men hade du restriktioner? Eller? Nej, jag ställde in mig själv. Ja, men fast du ställer in dig själv så kan du få restriktioner. Ja, det kanske man kan, men nej, jag hade ingenting. Har jag hört. Sen är jag inte 100, för det är ju olika från fall till fall. Ja. Nej, men jag hade inga restriktioner. Och så höll det på så där varje dag tills på onsdagen. Ja, i 3 dagar alltså. Ja, och så kommer de på onsdagen och då säger de till mig att du ska bli förflyttad. Du kommer inte åka till Röjan, som det heter. Det är en ko i Mariestad. Okej, inte Sörbyn. Nej, okej. Röjan. Nej. Alltså södra Sverige. Ja, men det var en klass 1. Klass 3. Klass 3, ja. Det blir det. Just det. Jag tycker att det är så konstigt att klass 1, det är det värsta. Klass 1 borde vara lättast, klass 2 hårdare och klass 3 ännu hårdare. Ja. Om man ska, jag vet inte, han måste vara full han på kriminalvården som kom på någonting, för jag tycker att det låter vettigare. Ja, så då skulle jag till Röjan och jag kollade upp det var en bondgård som var, de gjorde allt själv. Alltså mjölk och kött och allting. Och jag bara, fan vad nice. Så kanske det är bra mat där. Ja. Nej. Och det var ingen staket runt omkring. Man skulle ha fotboja där. Men det är för att den är öppen. Ja. Och då tänkte jag, då kan man gå lite. Ja, men det är så här nice. Ja. Men jag ställde in mig så tidigt. 2 månader. Alltså jag ställde in mig från jag fick papper, så ställde jag in mig en vecka efter. Okej. Och det var 2 månader. Du ville göra bort det? Ja, jag ville göra bort det. För jag räknar ju, om jag gör bort det nu så är jag ute på sommaren. Ja. Kommer ut när det blir varmt. Men om jag gör det idag så blir det, Det är som vissa som sitter i parken brukar göra. De åker in på vintern och för att komma ut till sommaren. Ja, men lite så. För att de ska ha någonstans att bo. För många har ju inte boende och så. Nej. Så. Då gör de det för att få ett boende faktiskt. Det är ju hemskt. Ja, det är hemskt. Ja, fortsätt då. Det var intressant. Ja, men så då kommer in 2 kvinnor. Och det är alltid kul. De har alltid dörren öppen när de kommer in. Ja. Och de är alltid 2. Ja. För de tror att jag ska hoppa på dem eller någonting. Men det är säkerhetsgrej, tror jag. Ja, jag vet. Men, och jag satt sig en. Hon så bara, kan du sätta dig i sängen? Bara, absolut. Och då berättade hon att du ska åka till Svartsjö i Stockholm. Ekerö, eller vad det heter. Ja, jag tror Ekerö det tror jag inte. Ja, jag tror att det heter det. Så bara, vad fan är det då? Då vart jag ju typ arg. Då vart jag ju irriterad, för att jag hade ju sagt till vissa att vart de kan skicka brev om de vill, och det är bara 1 månad, det är ingenting sånt. Ja, men det brukar de ju ändå skicka vidare från kriminalvården, för de ser ju när det kommer in. Ja, men den här jag har inte fått det brevet ännu. Nej, men de brukar göra det faktiskt. Men det... För jag vet att en har skickat brev, men jag har inte fått det ännu. Ja. Men så då, och bara, nej, det ska jag inte göra. Det här går jag inte med på, sa jag. De bara, vi skiter väl vad du säger. Vi skiter väl vad du säger då. Ja. Och så, kommer vi till torsdagen. Alltså du ville inte åka söderut, du ville stanna kvar på Porschen. Nej, jag ville ju till det stället. Ja, egentligen ville jag ju stanna kvar på Porschen, för det är nära hem. Och, men det vart ju då ville jag ju till Röjan, för jag hade ju
intalar mig att jag ska till Röjan. Ja. Jag vet inte var landestället är och vad det är för något. Men då var det ju torsdag och då skulle jag åka. Ja. Men det vart inte så. Okej, det vart framflytt. Ja, så på fredagen kommer de klockan 7. Klockan 7 väcker de igen. Ja. Och så sa han, du hinner bara äta frukost, sen ska du åka. Det är uppräkning 7. Ja. Så då, jag hann äta frukost och sen kommer det en kriminalbuss som hämtar mig. Så de är 4 stycken i bilen. Alltså plitar eller ja, intagna? Ja, plitar. Okej. 2 fram. Trodde de att det var Jackie Arklöv eller? Nej, men det var jag och en till. Så Okej. vi var 2 längst fram och en bredvid mig och en där bak. Ja, nej, men jag trodde att det var bara du, för det lät som det. Jag tänkte det är därför jag bara var det fler intagna. Jag bara, nej, det var bara jag. Jag tänkte, vad fan värsta pådrag för dig liksom. Men annars brukar det ju vara 2 kriminalvårdare per intagen som sitter i bussen. Och de tar ju inte mer än 2 eller 3 åt gången. 2. Mm. Men som jag vet så är det 2. Men då åker vi ner till Umeå först. Och där får vi ha ett stopp. Där är lunch. Jag och den här då som jag åker med. Åkte du på anstalt i Umeå eller på häktet? Häktet. På häktet på polisstationen alltså? Nej, då var det, anstalt. Anstalt, Sörbyn. Eller var det, vad heter den andra? Det var mitt inne i stan typ. Ja, då vet jag vilken det är. Jag vet inte om det var anstalt eller polisstation, det vet jag inte. Men det var kriminalvård där i alla fall. Ja. Så då åker vi dit och så får vi lunch. Och de frågar vad vi vill ha för lunch. Och jag bara, ja, vad har ni idag? Fisk? Ja, men det blir jättebra. Lyxen att få välja, tänker jag. Men då fick jag någon jävla torr, tråkig fisksoppa som, nej. Eller fiskgryta var det. Och så, vi käkade där. Och så blir vi visiterade. För de tror väl att vi tar med oss någonting till nästa bil. Ja. Och vi blev visiterade, kollade igenom. Sen hoppar vi in i andra bilen. Vi frågar om vi får ta en rökpaus. Men det får vi inte göra. Man får inte gå utanför bilen. Ja. Och det var 3. Ja, de var ju 4 också. Men det var de roligaste gubbarna jag träffade. De pratade ju hela tiden med oss. Okej. Och skoja. Men du vet, bara som att det inte var någonting. Du vet, som att vi var på ett trevligt gäng. Ja, men det är ju trevligt. Det är ju bra för att man behöver inte vara en idiot bara för att man kör eller jobbar på kriminalvården. Nej. Och då kommer vi till Härnösand på fredag kväll. Ja. Jag tror att vi var framme typ vid 4 på fredag kväll. Och då blir vi visiterade igen. Och då får jag bara ett rum med en säng och en tv. Okej. Och vi får middag. Och det var en köttbulle och typ en potatis. Det var ju ingenting alltså. Men jag fick ju sån stress. Var du på Ersboda i Umeå? Nu kommer jag på vad det hette. Ja, det kanske var. Eller Sörby. Ja, men du sa det var i stan. Ja. Då är det Ersboda. Ja, det kan det vara. Det är ju innan rondellen där. Eller just vid rondellen när du kommer så svänger man. Ja, det kanske var. Ja. Men då var vi här. Det är ju en 2 det. Ja, det kanske det. Mm. Men vi bara var ju där bara käka. Okej. Ja. Och sen åker vi då till Härnösand. Mm. Och det är en 2. Det är en 2. Mm. Så då fick jag ju bara, det var ju övernattnings... Men vadå, fick du en köttbulla och en potatis? Ja, det var ju alltså... Typ. Ja, alltså, typ. Det var ju inte mycket mat. Nej. Och då blir det lördag, då sov jag ju. Ja. Och så på lördagen. Och då skulle jag egentligen åka iväg. Ja. Ner mot Stockholm. Men de glömmer mig. Alltså driver du? Nej, de glömmer bort mig. Hur fan kan de glömma? Ja, de räknar ju. De har ju lista, de följer liksom. Ja. Till punkt och pricka. De är ju så jäkla noga. Ja. Med lilla minsta grejer liksom. Ja, men de glömmer mig. Okej. Men det intressanta är, på fredag när vi kommer så är det en tjej i rött hår. Ja. Som har piercingar och sånt här. Och det är väl så här. Men hon gillar makt. Hon visiterar ju en jättemycket och kollade och allting. Var hon en tafsare? Nej. Nej, jag tänkte när hon gillar att visitera. Nej. Det finns ju sån. Ja, nej det var hon inte. Men på den här fredag natt så fick jag bli utkastad 2 gånger från mitt rum för att de skulle visitera mitt rum. Okej. För att kolla om jag hade knark. Kom de svartklädda in? Nej, hon hade vanliga. Alltså, nej, men alltså de svartklädda, det är ju liksom, då väcker de dig mitt i natten, spelar ingen roll när det är. Så kommer de i full mundering. Nej, ställer upp det i rad och sen vänder de upp och ner på rummet. Nej, ja, de gjorde så. Ja, men de gjorde så, men det var bara
kriminalvårdskläder hade de på sig. Så det var ingen insatsgrej. Men det gjorde de 2 gånger på natten. 2 gånger? Alltså på vilka grunder? Inga grunder. Och var du själv eller fanns det andra? Nej, jag var själv i rummet. Men var det en avdelning eller var det... Nej, det var bara ett rum som var typ 10 kvadrat typ. Alltså, det var bara men var det andra i den korridoren eller var du helt själv i byggnaden? Nej, det var väl andra också, det vet jag inte. Jag fick aldrig träffa någon. Men så... Men var det anstalt då? Eller var det, det var på anstalten? Ja, det var på jag tänkte om de hade stannat på vägen någonstans och du hade fått gå in och så tänkte jag, men vi måste kolla till han så att han inte... Nej, men alltså det var ju på anstalten i Härnösand. Det var ju Härnösand, Jag hängde inte, jag var lite så där, vänta. Jag fick en blackout där. Ja, nej men så då kollade de mig 2 gånger den kvällen. Eller natten. Sen då på morgonen så fick jag ju lite frukost. Där var det jävligt dåligt. För där var det en liten filtallrik och en brödmacka. Ett bröd. Ja. Och inget mer. En brödskiva. Ja, och inget mer. Fick du något pålägg? Ja, det var någon torr ost. Ja. Men det var inget mer än det. Och så fick jag vänta till klockan var typ 11 för då var det lunch. Ja. Jag bara, får jag gå och duscha innan vi åker? Ja, sa han bara, ja vi får se. Då kommer lunchen. Klockan 12 skulle jag åka. Ja. Men klockan blir 12 för jag håller koll på tvn. Vilka program. Jag hade ingen klocka, jag hade ingenting i det här rummet. Ja. Så jag får ju bara gilla läget. Sen blir klockan 1, sen blir klockan 2. Sen kommer det till middags. Jag bara, varför har inte jag åkt ännu? Oj, just det, du skulle ha åkt idag. Nej, du åker imorgon istället, mitt i allt. Ja. Okej. Alltså så jävla dåligt. Och då har inte jag fått gå ut någonting på hela dagen. Då har jag legat i rummet över 24 timmar. Man har ju en timmes... Ja, du har rätt till en timme. Enligt lag och enligt mänskliga rättigheter så har du rätt till en timme att vistas utomhus. Alltså inhängat eller vad det nu kan vara. Men det fick jag inte. Och dagen efter så kommer de klockan 7 då och säger du ska åka snart. Okej. Vill du duscha eller någonting? Ja. Och det vill jag ju. 5 minuter. Nej, de var faktiskt snälla. Så de 2 killarna som kom så bara, du får duscha hur länge du vill typ. Okej. Jag bara, fan vad nice. Men jag kände mig ändå stressad så jag bara duschade och gjorde bort det för att jag kände mig så här. Det brukar oftast bara ta 5 minuter för man vill bara ut därifrån. Nej, jag kände mig inte bekväm någonting. Och jag duschade, tryck på larmknappen för de låste in mig i duschen. Ja. För de gick därifrån, du får trycka på larmknappen. Eller larm. Telefon heter port. Ja. Det man inte får trycka på egentligen när man är inne på en anstalt, alltså på en avdelning. Du får absolut... Nej, det är falsklarmet vi pratar om. Nej, överlag. Alltså du får inte trycka på någon av knapparna där. Om det inte är akut för det kan anses som goleri. Nej, men så var det inte där jag var i alla fall. Nej. Jag kommer till det. Men så då kommer de ju hämta mig. Och då är det från Stockholm de kommer då. Och de var jätteotrevliga. Eller otrevliga, men de var så här hårda. Det har bara blivit hårdare och hårdare för när man kommer längre ner. Och maten var bara sämre och sämre. Ju längre transporten gick alltså. Och de vi hade här från Härnösand. Jag tror att det hade samma transport. Jo, det hade jag. De satt ju på en viss låt från Kartellen. Ja. Ungdomar röker bra utanför fritidsgården. Den satt de på. Shoutout till Kartellen, Sebbe Stax. Eller hur? Och resten av grabbarna, Leo, Kineser, Carmona. Ja, men det var bara drygt tyckte jag. Och han satt ju och tittade på mig hela vägen typ. Alltså, och då var det en annan också med. Och det var en före detta klasskompis jag åkte med från Härnösand. Okej. Men alltså pliten satt och stirrade på dig. Han höll koll på mig. Du frågade inte ifall han inte hade någon tv hemma? Eller? Nej, jag kände att jag inte hade det. Nej, jag hade frågat, jag bara, vad glor du på? Har du ingen tv hemma eller? Och så satt han med sina handskar och du vet här. Ja. Han var redo den. Och så då åker vi ner till Stockholm. Ja. Och då släpper vi vara första. Och då sätter jag jättepissnödig till dem. Ja. Och bara, vi får inte. Men alltså vi är ju på en anstalt. Vi har ju stängda grindarna. Sitter de så här, okej. För då kommer
Han hade inga plitkläder på sig eller alltså så här kriminalvårdskläder. Jag bara frågade han för att vara lite eller jag frågade bara, får man pissa här? Bara, ja, säger han. Och han som satt bredvid mig, han bara, okej då. Så jag fick ju följa med den här killen då. Ja, en riktig bulldog. Ja, jo men det var det lite. Och då bara, han följde med. Han bara, här har du toa, du vet. Det var ju som ingenting. Det var ju som att jag var vem som helst. Okej. Men det är ju skönt. Ja, det var skönt. Så vi skojar ju till det lite. Och så, ja, men det är så här, för jag är väl social och jag vill ju prata med någon. Det så här. Ja, men om jag säger så här, är inte det bättre liksom att de bemöter en på ett trevligt sätt, för då är man ju trevlig tillbaks. Och man blir ju inte tjurig och man vill ju inte hålla på och jävlas då med dem. Utan man vill bara, man snackar med dem vanligt, fast det är ju, man ska inte snacka med en plit. Alltså det är totalförbudet på anstalt. Och det finns ju mycket regler där inne som man måste följa om man är ny. Ja. Innan man lär sig dem också. Ja, men då åker vi från Stockholm och så åker vi förbi drottningshuset eller kungahuset. Slottet? Nej, de kungahus där de bor på riktigt alltså. Okej. Och sen åkte vi då till Svartsjö. Och så kom jag in där. Och så sätter de mig på en stol där. Ja, men och så kommer det typ 3 stycken var de plitar då med mig. Och så fick vi gå in och hämta tofflor och alla kläder. Ja, men du vet. Hela proceduren. Ja. Och så satt de där och skrev ner det och jag skulle få ringa. För att man har ju ett välkomnsamtal. Ja. Eller man får ringa. För att säga att du har kommit fram och att allt är okej. Men du fick den här genomskinliga påsen med kläder, stoppa kläderna. Ja, det var en tygpåse. Ja, tygpåse, okej. Ja. De har blivit miljömedvetna på kriminalvården. Nej, men så vad heter det? Fråga mig, jag fick gå och pissa. Allting det där som jag gjort. Jag fick hålla en skylt här och jag asgarva. Jag kan tänka mig det. Vad fan är det här? Och jag satt och bara gjorde miner och de bara asgarvade de här jävlarna. Och de förstod inte vad jag sa, för då tyckte de att jag hade för grov norrländska också. Det bara... Så vi stod ju där asgarvade. Typ. Okej, om de hade sagt att du hade haft grov skånska, men norrländska, det hör man ju. Alltså när man pratar. Ja, men de sa ju att jag hade det. Och sen då så visade de mig runt. Och så kommer vi upp på avdelning 7 är jag. För jag sa att jag vill ha tv vid min säng, sa jag. Ja. Okej, vi har ett här. Bara, tack. Och så gick jag dit. Och jag hade bara tur. Ja. För det hade varit någon som hade flyttat ut därifrån. Så jag hade tur. Så jag går dit. Och då, man hör när plitarna går i trappan. De alla hör. Som är redan på avdelningen tittar. Det gör man. Man tittar direkt när plitarna kommer, om det är någon ny eller vad det är. Ja. Så jag kommer in där. De visar mig vars mitt rum är. Rum 7 tror jag det var. Och där är 2 våningssäng. En våningssäng med ett fönster och ett skrivbord. Ja. Och platt-tv på båda sängarna. Ja. Små skärmar. 24-tums skärmar är de ungefär. 24 eller vad man är. Och då frågade han som jag bodde med. Bara, har du några regler här inne? Ja, inga mediciner, ingenting som kan få en att... Ja. För om man har någon medicin eller någonting som inte man ska ha, så... Får man knallen oftast. Ja, eller så blir man ju att man inte får jobba i alla fall. Till när utredningen är var vems medicin där. Ja. Men så bara, nej det är såklart, det är lugnt. Jag är på min kant, du på din kant. Och, ja, men det så. Men han var jävligt trevlig så vi var ju lite vänner eller så här, vi började prata. Men träffade du på de andra intagna där då? Ja, eller oftast så blir det som ett förhör. Vem är du? Vad sitter du för? Ja. För de vill ju helst inte ha våldtäktsmän eller pedofiler. Nej, men då kommer jag ut där till avdelningen. Jag går och hälsar på alla för jag känner att jag vill hälsa på alla för att jag vill inte trampa på någon på tån eller någonting. Nej. Och så frågar jag en där, vad är det för regler vi har? Ja. Det är ju bra. Några regler jag ska göra, lyssna på? Ja, men det är så. Ja. Och de berättar reglerna, det är så här, när duschdörren är stängd då går man inte in. Man har om du bor på nummer 1 till nummer 7 så har du den här toan, det fanns 3 toaletter. Hur många var ni? 20. Ni var 20? Tror jag. 3 toaletter, jävlar vilken lyx. Så vi hade 3 toaletter, 3 handfat så här. Och man fick bara använda den handfat och den toan. Hade ni handfat i rummet? Nej. Nej, okej. Nej. Och så
Ja, men så började dagarna gå bara. Alltså det var, man vaknade. Och bara, hur får man frukost? Så följde jag med på morgonen och hämtade min första frukost. Så här, du har 80 kronor per vecka till frukost. För lunch och middag får du. Ja. Men frukosten har du 80 kronor. Okej. Alltså du får ju det också, men du har bara en viss summa. Så det är Per vecka, ja. Ja, så det är typ 10 kronor per dag. Ja, för jag kommer ihåg när jag var, då fick man en ostskiva till mackan, en skinkskiva till mackan. Och de var räknade alltså. Du fick typ 1 deciliter fil. Alltså allt var uträknat. Och jäklar den som tog någon annans. Ja, det kom. Eller tog för mycket. Ja, sen var jag ju rädd där. Varför det? För att mat försvann dagen efter jag hade kommit in från kylen. Någon ville klämma åt dig kanske, eller ge dig skulden lite och men de fick inte den, för att jag visade ju allting och så här, och de bara, vi hade såna problem med mattjuv. Jag vet, jag känner till det där. Inte hos dig då alltså, utan nej, jag var. Och så var det så skönt, för att det hände flera dagar också, att det var inte jag. Och sen, jag hade fått en fil, jag hade fått bröd och det här. Ja. Och så den första dagen jag skulle ta min fil, så var min fil fucking halv. Ja. Jag hade inte ens rört den. Och då sa jag till dem bara, min fil är fucking halv. Och de blir jättesura. Och jag kom in ganska fort för att jag... Men du är social, så det är ju det. Och du visar respekt också från början när du kom dit. Och jag hittade mig ett lilla gäng som jag hängde med. Vi var 4 stycken typ. Ja, det brukar oftast vara så. Ja, så vi hängde och det var ett jävligt trevligt gäng alltså. Men dagarna gick. Det var så här, varje morgon kommer de och väcker en 7:00 typ. När man... nu tappar man, förlåt. När man vaknar, för de vill säga att man lever. Ja. De öppnade 7:00 och stängde 7:30. För vi hade en sån avdelning. De öppnade 7 och stängde 7:30. 8 på kvällen, inlåsningen. Ja, upplåsning 7, inlåsning 7:30. Ja, men det var inte inlåsning. Det var bara inlåsning att man inte kunde gå ut och röka. Ja, men det blir ju en inlåsning i själva baracken eller avdelningen där man så är. Vi var ju där, vi kunde ju vara där till klockan, vi kunde gå och göra vad vi ville där inne. Ja, men det är ju för att den är öppen. Hade det varit 1 eller 2, då blir det ju i cellen att du blir det. Men då, så började men dagen börjar gå, det kommer folk. De kommer och kollar till varje dag. 2 veckor efter jag hade varit där. Ja. Så ligger vi och sover, jag och den andra. Klockan 8 var det. Då kommer de in och säger, ni ska ut från rummet. Vi ska göra en husrannsakan typ. Okej. För att det gör de alltid när man är ny. Typ. Ja. Så eller om de misstänker. Ja, så de kastade upp oss. De rev upp allting. Men de var ändå duktiga för att de vek ihop allting. Va? Så de gjorde det? Ja, så vi hade vikt ihop. Men det var ändå så här drygt. Men sen, men det gick dagar. Sen kommer det 2 stycken och frågar, vill du jobba? Varför inte? För man tjänar ändå pengar. Man har ju en daglig verksamhet. Hur mycket fick du i timmen? 13 kronor. 13 kronor i timmen för alla som ni tror att när man sitter in när man blir miljonär. 13 kronor i timmen, det ska räcka till telefonkort, till kiosk om man vill ha något, om man snusar eller röker, om man vill ha en dricka eller någonting. Och kiosken är svindyr där inne. Man kan tro att det är inflation året om. Samma sak telefonkorterna. De är svindyra för... jag tycker inte de var det ändå. 100 spänn för 200 timmar eller 200 minuter. Eller nej. 100 markeringar, 100 kronor. Ja. Men du kunde ju prata med en 100. Jo, men om du tänker det, du sitter 1,5 månad. Tänk dig när du sitter 4 månader, ett halvår. Så kan jag ju säga, för så här är det. De kan ju göra ett avtal faktiskt med telefonbolagen. Men det vill de inte, för de hade ju kunnat gjort ett avtal där alla intagna betalar 100 kronor i månaden. Men kriminalvården vill inte göra det för att de tjänar miljoner enbart på telefonkorterna. Ja. Det visste du, va? Ja. Jag sitter faktiskt när jag satt,
det var ju en kille där som pratade, som var engagerad. Vad heter de här? Förtroendeval kallas de för. Och han hade ju kollat upp det här och de drev ju faktiskt ett ärende mot kriminalvården. Jag vet inte hur det har gått eller någonting ännu, men det var ju sådär. Men vet ni vad? Fortsätt lyssna, för fortsättning följer i nästa avsnitt. Vi önskar er alla en trevlig dag. Och en trevlig vecka. Ja. Ha det så gott. Kärlek och respekt till alla. Ha det bra. Ha det bra. Hej då.